Ja, det hänger ihop på något sätt, va? Det kanske inte är exakt samma, men det är liksom den här stressen, det här dåliga måendet. Det leder till problem och sjukdomar i kroppen, va? Och eftersom det är så många som har problem med de här olika intoleranserna, allergierna, ja, astma och liknande, och sånt som inte har funnits i lika stor utsträckning förr, va? Alltså förr i tiden, långt tillbaka. Det här är ju något som växer fram nu. Så mycket beror ju antagligen på, ja men, min uppfattning är att vi är ju en reaktion på vår omgivning. Det är där vi är på något sätt, va. Sen är vi ju mycket, mycket mer än så, materiellt och mentalt, men det vi blir är ju en reaktion på omgivningen, va? Om alla bara uppskattar mig, ja då kommer jag känna mig väldigt uppskattad, va? Så kommer jag agera utifrån det, va? Etc. Ska vi inte väva in på det här spåret allt för mycket, men det är väldigt många problem i dagens samhälle, va? Och jag förstår inte att det här inte är frågor som lyfts mer, va? Det kommer jag antagligen göra det, va? Jag hoppas på det i alla fall. Det känns i alla fall som den här doktor Gabor Maté. Han har liksom gått sån här popularitet på sistone. Växer. Gå in på YouTube nu och kolla så finns ju hans videos överallt, va? Så varför pratar man inte mer om sånt här, va? Varför går så många på depressiv eller antidepressiva mediciner? Varför är det så många som behöver läkemedel för olika magproblem, allergier etc.? Varför är det så?